Tarmlången. Kom igen nu. Ja, det är knappt bärigt. Vad säger vi? Fullt åkbart för erfarna. Ja, hade det varit sista turen på året så hade det här gått bra. Små barn och idioter. Ja, nu åker han. Nu åker han. Kom igen nu. Kör dina 20 nu. Fem gånger fram och tillbaks. Gick du igenom? Ja, nu kommer du för nära här tror jag. Det där är igenom alltså. Men helvete. Härligt. Översteg nästan.